Jo, välkomna till en ny video på min kanal och idag ska vi spela Minecraft och vi ska skapa en ny värld och jag har ett jättebra intro. Jag tänker mig att jag ska skapa en ny värld för det var länge sedan jag körde Minecraft och jag vill göra en ny värld med överlevnad här. Ja. Vad jag säga? Okej. Nu ska vi hugga ett. Det första vi hittar. Jag ska först hugga ett träd. Alltså seriöst. Jag ska hugga ett träd. Och med mitter bröd. Med bröd och kyckling hög. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingen aning om jag kör Minecraft. Skriv i kommentarerna hur man kör Minecraft. Jag tror man bara ska bygga en pinne och sen bygga en pickaxe och sen vinner man i, klarar man ut hela Minecraft. Men några jag sett som bygger bara en timing pickaxe. Trä är väl bättre än diamonds. Okej. Jag ska på ett äventyr. Långt här nere. Och sjå. Okej. Åh, vad mörkt det är här. Ska det finnas lampor i kistorna? What? Oj, vad bra böcker och så. Vad bra böcker, fast bara en bok här. Ja, det var det. Bra värld. Okej, men jag måste plocka upp allt. Det här kommer ta en timme. Det är inget kul att kolla på. Varför häller jag ens på mig YouTube? Alla hatar ju mig. Ser inget. Du skojar med mig. Jag vill inte köra den här världen. Det är för tråkigt. Det är för bra grejer. Det här är inte... Det här är väl samma böcker. Nej, jag vet inte. Och så vill ju också. Jag ska ha den finaste. Det här är den bästa världen nog. Jag kommer ha. Se till om jag gör något fel. Så ni kan klaga på. Om jag ser redan ett fel. Är det här en annan sista? Det var det. Vad är det där? Kolla på min. Och sen till. Sån där. Lilla hästgrej som jag själv är. En fin häst. Följ mig på Instagram. Jag har inte Instagram. Heter jag. Varför tar jag en zombieköttet? Vänta här nu. Hur ska jag komma upp? En till sadel. Shit. Just det, är lite sandblock och så. Jag tar sand. Så jag kan bygga block. Med magneten. Jag har ingen att säga för det är skittråkigt att kolla på. Vilka kollen.
Vad är det för folk som kollar på mig? Jag är ju helt störd i huvudet på YouTube. Nej. Okej, så ska jag ta TNT. Lägg inte några facklor. Det vill jag ha mest. Ser inte vad jag gör. Alltså, skit. Jag antar att det räcker med 5. Jag bryr mig inte. Varför får jag inte så? Så nice. Ät nice. Men videon är sämst. För det här är bara slutet av en brems. Jag kan inte säga ett skämt. Jag vet inte om jag ska ha den där. Vänta. Är det jag som är blind? Det är inte det där som är tus där framme. Vänta nu, jag måste kolla. Vänta, ska jag bygga en diamond pickaxe? Nej, det kan jag väl inte bygga nu. Okej, jag bygger den. Allt vad det är gjort. Vadå gjort? Jo, Tob, snälla, snäll, snälla. Åldersbegränsa inte mina videos till 18 års gräns. Vänta. Det här är en bra start. Är det träd? Ja. Jag tror det är en där fett mansion hus. Jag skojar. Vad ska jag bygga? Eller vad ska jag göra? Det här är bäst i världen. Här tror du var en katt och en kosa. Tjena din lilla mossa. Alltså, jag får bra start på den här världen, alltså. Jag hittar vete, jag kan ju göra en. Jag kan ju få en häst. Så nu då, och tja katten. Var du idag? Ja, du får skynda dig till katttävlingen. Alltså. Ja, och chilla alltså. Chillar. Ja, du kan inte komma. Ta med dig, ha. No. Okej. Åh, chilla. Chilla alltså. Gud, är du rädd för mig? Ah, tjockis! Bort med dig. Mer. Skit. Jag kan ta det andra. Jag är cool. Minecraft King. Så ni inte tar allt till kistarna. Jag tar den här. Säg inget. Är det den här staden utdöd?
Var ska man bo? Ska man bo i bistaden? Ta över den? Eller ska man bara flytta iväg? Eller bygga ett hus närheten här? Jag tror jag bygger ett hus närheten. Det är för bra värld. Ja. Okej, jag orkar inte redigera mig. Hej då, nu lägger jag ut den här tjockisvideon. För bra grejer här. Jag har tre sadlar. Skojar med mitt liv. Jag har inget. Därför skojar du. Vad det ska färga de här. Tänker jag. Sen har hon någon här, någon dum, äcklig, ful säng. För jag vill helst sova. Nej. Oh, här. Yes. Nice. Och sen ligger en kista där. Var det monster där inne? Så mycket sova. Som han är sovit. Jag sov bara på spel. Yes. Det är för mycket grejer. Åh, en fackla. Jag lägger tillbaka det där. Shit, vad mycket monster. Och tjena, Creep. Ja, jag tror det var mer. Och ja, det var ju mer. Tänkte jag. Åh, sånt där. Jag älskar det. Då kan jag bygga TNT. Hej, jag vill inte bo här längre. Jag ska bara först. Jag tar den här sängen. Men, har jag fullt? Okej. Ska vi ett hus? Blir inte enkelt. Jag vet inte vad jag ska bygga för. Vad gör du här? Fulan här. Just det, nu måste jag ska göra. Har jag blommor på mig? Ja, bra, jag är gula. Gult som är så fult. Skit. Vad har en annan färg? Alltså, sluta ditt äckliga fula skelett. Alla vet ju att skelett är äckliga och fula. Därför är det äckliga och fult skelett. Finns det här? Nej. För det jag letar efter fanns här, men jag tappar bort det. Nu kommer jag på vad jag ska göra. Ska jag färga? Har jag tagit de här? Här. Är de här? Fyller med vatten och majs. Så, nu har jag pissat där i. Bam. Vänta. Bam. Okej. Okay. Gul. Nice. Det är en sån här ful armor. Gult är fult. Pissa på dem här. Tjena monster. Tjena Frankenstein. Du kan inte komma ut. Alltså jag har något fel med min hjärna. Yeah. Jag har något fel med min hjärna. Yeah.
ska jag ha för häst? Jag vill ha en vit. De är ju fett snygga tycker jag. Men de brukar vara rätt dåliga ibland. För en gång hade jag en vit häst. Den hatade mig. Den var sluta! Jag orkar inte med den här världen. Har jag enkel på eller så? Har jag råkat sätta på enkel eller något? Tänk om jag har svårt på typ. Här. Är det två syster? Nej. Det är omöjligt. Kan det inte vara? Nej, exakt. Så. Den här världen. Den finns inte. Jag vill bo här i närheten. Vi hittar bättre rustning här. Så. Okej. Wyron där också. Så. Vill inte ha den här världen. Så där vattnet fina sjön. Men jag tänker dra rätt långt härifrån. Jag tänker dra rätt långt härifrån. Jag hittar på en egen ful låt. Ja. Svart, de är skitsnygga. Svart är min favoritfärg. Jag är svartens en färg. Jag ska ha den här hästen. Tja hästen. Vill jag veta? Du vill väl bli vän med mig? Mata. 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 Testa. Oj, förlåt. Förlåt. Förlåt tjockis häst. Han är ju fett tjock. Förlåt. Nu ska jag äta Jörgen. Kurt. Pelle. Okej. Vad vill jag äta då? Kalles Vansanka. Alltså bortskämd häst. Tycker jag. Ja! Den är mitt djur. Bam. Och sen bam. Du skojar, vad nice. Woohoo! Jag har en fin häst! I believe it! Vänta, jag kommer snart. Okej, jag får sluta på den här videon. Hej då. Hej då, gamers.